Hej på er! Välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. I dagens video tänkte jag snacka om Marbella. Jag kom faktiskt hem från Marbella för ungefär en vecka sedan. Eller ganska precis en vecka sedan. Och jag har förstått som så att ni har väldigt mycket frågor. Och jag förstår det för att vi lyckades hitta ett väldigt bra hus. Och allt liksom bara flöt på väldigt bra. Så jag tänkte dela med mig av hur vi gjorde när vi flyttade till Marbella i 3 månader. Och sen såklart svara på lite allmänna frågor, liksom vad gjorde vi där? Ja men typ, hur var det att bo med så många? Ni fattar, ni har väldigt mycket frågor i alla fall som ni har ställt. Och jag tänkte bara göra lite en djupdykning in i telefonen där jag har mina frågor. Jag ska vara brutalt ärlig i den här videon, så jag kommer säga absolut exakt vad jag tänker och känner. Och sen så kan det hända att jag klipper in lite kul saker här så att ni liksom får hänga med på resa lite. Det jag kan börja med att säga i alla fall, det var att vi åkte ju den 6 februari, tror jag det var. Så kom vi hem nu den 1 maj. Så att vi var där nästan 3 månader. Och det var väldigt bra tid tycker jag, för att man hann verkligen så här få andas ut och verkligen fatta att jag bor här nu. Sen var det väldigt, väldigt konstigt att komma hem såklart. Men ja, 3 månader gick ändå snabbare än vad jag trodde att det skulle ta faktiskt. Okej, jag kan börja med frågan som jag tror flest av er faktiskt har ställt. Och det är, hur gick ni tillväga för att hyra huset? Vi kollade jättemycket på Airbnb. Vi kollade på ja, men alla möjliga liksom, webbsidor. Vi visste inte, vi hade ingen aning om hur man skulle hyra ett stort hus i Marbella på bästa sätt. Vi frågade runt mycket. Men till slut så hamnade vi på en sida som heter idealista.com. Jag kan skriva den här. Där är uppenbarligen inget samarbete eller någonting. Men jag delar bara med mig av liksom, hur vi gick tillväga. Så att vi kikade in där och Joel, vet jag, hittade det här huset. Eller vi hittade massa olika hus som vi kollade på. Det stod mellan typ 3-4 stycken. Men det vi ändå blev förvånade över, det var att det var så pass billigt. Och jag tror att mycket såklart kanske berodde på att vi, det var liksom en låg säsong såklart. Det är svårt att hyra ut hus under corona och det är, ja... Allt sånt där liksom. Så att vi hade väldigt tur där, tror jag i alla fall. Men i alla fall, vi gick in på Idealista, vi hittade huset. Och det var, jag kan säga stort, jag tror att det var typ 400 kvadratmeter. Och hade 7 sovrum. Så det var väldigt stort faktiskt. Och det var liksom den perfekta storleken för oss. Helt perfekt. Jag bodde med Fabian, alla andra fick ett eget rum. Så det var väldigt, väldigt skönt. Ja, trädgården var också jättestor och härlig. Så att vi hade liksom allt vi behövde där kan man säga helt enkelt. Men jag skulle verkligen rekommendera Idealista. Det som dock... kan vara lite negativt med det. Det är att på såna här hemsidor så är de väldigt, väldigt duktiga på att ta extra kostnader. Och det tror jag man får passa sig lite för. För att det är mycket liksom, okej, agenten ska ha 20 000 där. Någon som liksom, eller mellanhand. Och sen så var det såklart en stor deposition. Så ja, man får liksom vara på sin vakt. Men det är så det är om man inte bokar via någon man känner eller någon liksom kontakt. Okej. Kostnader har någon frågat. Hur ser det ut med kostnader kring boende, mat, färdmedel, flyg och så vidare? Är sugen själv att flytta dit? Därav nyfiken. Okej, boendet, det kostade, vi betalade ungefär 5,5 per person. Alltså väldigt lite. Det är mindre än vad jag betalar i min lägenhet här i Stockholm. Så typ runt 5,000 per person. Vilket blir... matten. 5,000 gånger 7. Ungefär 35 000. Jag tror det kostar 30 000 i månaden. Verkligen inte dyrt. Alltså överhuvudtaget. 30 000 för ett 400 kvadratmeter hus i månaden. Det är ändå väldigt billigt. Så där kan ni liksom lite referens. Men så billigt tror jag dock inte att det huset skulle vara om man skulle hyra under sommaren. Nu, liksom från maj till juni, juli kanske. Då tror jag inte det skulle vara lika billigt. Så att, jag tror också att vi kommer undan väldigt billigt på grund av den perioden som vi åkte. Mat var inte alls dyrt. Vi handlade ju mest på Mercadona som är en ganska billig matbutik. Och jag tror alltså en veckohandling, jag och Emma handlade allting tillsammans. Och en veckohandling gick väl på typ kanske 1000 spänn, 500 spänn per person. Och då handlade vi med överflöd. Då handlade vi liksom allt vi var sugna på. Frukt, godis, alltså allting vi skulle kunna tänkas ha på en vecka. För mig är det ändå hyfsat billigt. 500 kronor i veckan på mat. Och då har jag liksom inte tänkt till, utan jag har bara gått lock och köpt allt jag vill ha liksom. Sen så käkade vi såklart lite ute. Jag skulle säga att priserna på restaurangerna är typ som i Sverige. Ganska liknande. Sen bodde ju vi också i Nueva Andalucía som är ett väldigt, eller väldigt, det är väl typ som i stan liksom. Södermalm eller typ T-centralen. Så att det är liksom ändå där det händer i Marbella. Ja men färdmedel då. Vi åkte Uber jättemycket fram tills att vi hyrde egna moppar.
Nej, vi hyrde inte bil, vi hyrde moppar. Och ja, det kan vara lite tonårsaktigt, men det var faktiskt jävligt nice att glida runt på moppar. Vi kunde verkligen ta oss överallt. Vi kunde åka till gymmet, alltså parkering, inget sånt var ett problem. Jag tycker det var väldigt skönt. Och sen så tog vi Uber om vi skulle någonstans lite längre. Men jag tycker faktiskt att moppar, alltså det var jävligt nice. Det blir liksom aldrig något problem med vart man ska parkera. Eller några stora kostnader för det. Och flyget då. Flyget var inte alls dyrt heller. Och jag tror också det beror på vilken period vi var där. Men jag tror mitt flyg kostade typ 2000 kronor. Och då var det också inklusive bagage. Och då var det tur och retur. Så 1000 kronor per väg med bagage. Det var ändå ganska billigt. Vi köpte SAS Ungdom, kan vara värt att tillägga. Hur funkar det på gymmet? Betalade ni typ för månadskort? Och vi tränade ju på Real Club Paddle heter det. Eller Real kanske man säger, ingen aning. Det är ett jättebra gym och det här kan jag också ta upp sen när jag ska tipsa om mina favoritgym i Marbella. Men Real Club Paddle, de har alltså ett utegym och det var det som vi körde på hela tiden. Utegym, de har paddelbanor, hur många som helst. De har boxningsring, de har bästa maskinerna. Jag är helt kär i det här gymmet. Och vi betalade månadskort. Jag tror att det kostade 500 kronor i månaden ungefär. Och vi köpte 3 månader liksom på en gång. Så det kostade 1,5. Så ja, det tycker jag var jättevärt. Det är väl typ som i Stockholm. Alltså ja, det kostar väl typ som på Sats. Så ja, och då kan jag även ta upp också bästa gymmen i Marbella. Och då skulle jag vilja säga Paddle. Real Club Paddle, helt klart. Det hamnar på nummer 1. Sen så körde vi även på UP Marbella. Och den är en förkortning för Ultimate Performance Marbella. Och det tyckte jag också var jättebra. Så det kommer på nummer 2. Och sen så har vi kört förut på M13, vilket jag också tycker är bra. Men det är bara inomhus. Så att med tanke på att det är ett inomhusgym så hamnar det på nummer 3. Men där har ni min topp 3 gym i Marbella i alla fall. Okej, vad hette området ni bodde i? Det omfattande området hette ju Nueva Andalucía, som ligger i Andalusien, om man uttalar det så. Det ligger ungefär en timme från Malaga flygplats, mitt i Marbella. Om man ska tänka ännu mindre så bodde vi i Las Brisas. Och våran villa hette Villa Las Brisas. Så att, ja, det var, jag tyckte det var jättebra område. Det var en liten bit i stranden, så kanske, om vill man promenera kanske 45 minuter ner till stranden. Så det var inte supernära stranden. Men däremot tog man en Uber eller tog man en motorcykel, höll på att säga. Det kör jag inte. En moppe. Då gick det väldigt fort. Så det skulle jag rekommendera. Uber är också väldigt, väldigt billigt överallt. Alltså otroligt billigt. Vi betalar ingenting. Alltså till gymmet kostar en Uber typ 75 spänn. Så att, jag vet inte, jag upplever att Uber är billigare där i alla fall. Vill du göra den här typen av resa snart igen? Alltså flytta för ett tag liksom. Definitivt. Det är jag nog inte klar med. Vi får dock se när det blir. Och om det blir till Marbella igen. Eller någon annanstans. Men absolut. Det vill jag väldigt gärna göra. Jag tror också man växer väldigt mycket som person. Att liksom bara förändra hela sin vardag så här. Och bara sticka någonstans. Och typ inte ta med sig jättemycket. Ska jag säga som hade 46 kilo bagage. Men jag tror verkligen man utvecklas som person. Att bara våga ta steget och sticka iväg. Ja, jag förstår att det kanske inte är jättelätt för alla. Och kanske inte optimalt nu heller. Men jag menar liksom i ett större perspektiv. Att våga bosätta sig någon annanstans. Och bara göra någonting annat. Alltså du växer ju inte om du alltid ska gå i samma gamla bana och samma vardag. Så är det verkligen. Hur var vädret? Och när ska man åka dit för att få cirka 25 grader de flesta dagarna? Jag skulle säga att vill du ha 25 grader, då ska du åka dit nu. För att snart kommer det bli varmare. Vi åkte precis när det började bli varmt. Jag skulle säga att, alltså så här, om jag får göra om, liksom, man får flytta resan, göra om det och lägga det mer optimalt med vädret. Då skulle jag egentligen ha åkt, jag skulle inte åkt i februari, utan det var ganska tidigt. Det är inte jättevarmt då. Jag skulle ha åkt i mars, tror jag. Då skulle jag ha åkt mars, april, maj istället. För att maj är typ den bästa månaden om man vill ha lite mellanvarmt. Då är det typ 25 varje dag. Så här ser det ut just nu i Marbella. 21 grader just nu. Och resten av veckan ska det vara 25, 24, 23, 21, 24, 23. Så jag skulle typ dra nu i så fall. Alltså det blir väldigt, väldigt varmt i Marbella om man är där mitt på sommaren. Typ i juli, då är det nog inte så, ja det är klart att det är nice, men jag menar då, alltså 25 grader är nog varmare än så mitt i sommaren där. Det är ju verkligen, verkligen, verkligen varmt i juli och augusti. Så det är därför vi vill åka lite tidigare så att man inte liksom är där på supervärmen. Tips på långpromenadsstråk, även daytrips.
Vi gjorde inte jättemycket, alltså daytrips, men jag promenerade väldigt, väldigt mycket längs hela stranden. Det finns ju en väg, alltså en strandpromenad som går längs Puerto Banús och Puerto Romanos, eller Romano heter det nog. Som går som sagt hela vägen, så där kan du promenera typ en timme eller mer. Men daytrips tror jag inte vi gjorde så många. Man kan ju åka liksom längre bort in mot Malaga. Så det var vi ganska ofta in och gjorde. Men jag skulle nog inte säga att vi var på några så, alltså, utflykter jättemycket faktiskt. Vi var liksom ändå där, inte för semester, utan ändå att göra samma grej som vi gör hemma i Sverige, att göra det där istället. Det vill säga att jobba. Så att vi gjorde inte jättemycket sånt. På helgerna så låg vi mest och solade. Okej, den här är ganska intressant. Skulle du säga att din och Fabians relation blev bättre eller sämre av att bo med flera andra? Jag skulle säga att, alltså, den blev inte sämre. Det tycker jag absolut inte. Men jag vet inte om man ska säga att den blev så mycket bättre, såklart, i och med att det inte blir lika mycket egen tid. Så jag skulle liksom vilja säga att den är ganska likadan. Men samtidigt så har vi lärt oss väldigt mycket om varandra, hur det är att bo både liksom kring andra, men även att bo med varandra hela tiden. Det är någonting som vi inte har gjort förut. Så ja, alltså jag skulle verkligen varken vilja säga det ena eller andra, utan mer att så här, den kvarstår, men vi har lärt oss mycket nytt om varandra, vilket ju för sig kanske gör att det blir lite bättre. Alla har ju tjafs. Det är ju ingenting jag ska sticka under stolen med. Så det har vi självklart. Vi är ju också väldigt lika som personer, så att det kan ju absolut uppstå. Men nu är inte det superofta. Men det som blir jobbigt då kanske är att man är runt väldigt många andra, och man inte riktigt kan kanske uttrycka vad man vill, för att det är folk runt hela tiden. Så det kanske var det som var det jobbiga liksom. Men det var väldigt intressant, för att man fick lära sig anpassa sig väldigt mycket till hur man funkade liksom dag ut och dag in. Varenda timme typ. Det funkar överlag väldigt, väldigt bra i alla fall. Däremot så tänkte jag på det, och jag tror inte att jag skulle vilja bo en så här lång period igen tillsammans med andra. Jag skulle absolut kunna bo typ en månad tillsammans med Fabian och en massa kompisar. Men jag tror inte att jag skulle vilja bo 3 månader igen tillsammans, utan då hellre ha en egen lägenhet. Och sen kanske bo i samma lägenhetskomplex som mina andra kompisar. Men just specifikt 3 månader tillsammans med andra, det vet jag inte om jag skulle vilja igen. Så kan man säga. Här är en fråga som innehåller väldigt många frågor i samma. Bästa frukostställe, födelsedagsmiddag, bästa beachclub, bästa gym. Och bästa gym har jag redan svarat på, men jag tänker att jag kan ta de andra. Vi kan börja med bästa frukostställe. Oj, oj, oj. Nej, men vi var på så många. Alltså, vi käkade ju brunch hela tiden. Det är ju typ det jag lever för. Jag tyckte att Celicio, tror jag det heter, ett glutenfritt café, var väldigt, väldigt bra. Sillar jag Hustle & Flow. Mwah. Vi var även på Beatty Café. Det var väldigt, väldigt bra. Det var, men typ lite allt möjligt kan man nästan säga. Och sen så var vi på Brunchit. Var också väldigt bra. Det ligger inne i Marbella Town. Ah, det är säkert många fler som jag inte kommer ihåg, men som sagt, de har ni sett här i alla fall. Det är mina bästa frukostställen. Och sen när det kommer till bästa födelsedagsmiddag, det var faktiskt väldigt roligt att du frågade, för att jag fyllde år i Marbella och vi var och käkade på ett ställe som var så bra. Så bra. Nej, men alltså, det hade inte kunnat bli en bättre födelsedag. Åh, stället heter i alla fall Mamsell. Och vi satt vid ett jättestort bord. Alltså, det var enormt. Det var typ i mitten av allting. Och det här stället ligger lite upphöjt, så man typ ser ut över. Alltså, det har som view. Nej, men det här stället var så bra. Alltså, om du ska fira din födelsedag där, boka bord på Mamsell. Men se till att boka bord långt innan. Jag bokade typ 3 veckor innan, tror jag. Men oj, oj, oj. Nej, men jag var så nöjd. Bästa beachclub. Vi var inte på så många beachclubs, men vi var på en enda beachclub. Och jag skulle säga att den var väldigt, väldigt bra. Och den hette Max Beachclub. Recommend, recommend. Nej, men det var så bra service. Allting var så jävla så här bohemiskt och mysigt. Bra musik. Bra drinkar. Väldigt bra drinkar. Bara bra vibe. Liksom överallt. Och vi åt en så mysig middag också. Så att Max Beach Club skulle jag verkligen rekommendera om du ska dit. Sen vet jag även att Nicky Beach Club ska vara väldigt bra. Där har jag dock inte varit. Men det var i alla fall väldigt, väldigt mysigt. Okej, och sen så till frågan då kring liksom restauranger och mat och så, käk på kvällarna typ. Det var en fråga som är bästa, trevligaste ställen att hänga ute på kvällarna. Restaurang och barer. Och jag vet att Matilda och Vickan hängde väldigt mycket på La Sala. Det ligger vid en rondell och sen så har de kvällssol. Så det är väldigt, väldigt nice att sitta där då. Så La Sala skulle jag absolut rekommendera. Sen var vi på väldigt mycket olika restauranger hit och dit. Och jag lägger en liten lista här. Med ställen som jag verkligen gillar och kan rekommendera. Alltså, första tiden när vi var i Marbella, det var ju inte saker öppet. Först var ingenting öppet. Sen var det öppet till 6. Det var också så här.
du kan inte riktigt äta middag. Och sen så öppnade allting till 22:30 och då kunde man börja gå ut och käka lite mer. Men alltså jag älskar att äta ute i Marbella, det är så mysigt. Så mysigt. Bästa shoppingen, det kan jag svara på, och det är La Cañada tycker jag. Det låg typ en kvart från där vi bodde, alltså ifrån Nueva Andalucía. Jättebra, superstort, typ som Mall of Scandinavia. Med hur mycket butik som helst, Bershka till exempel, Pull&Bear, Apple butik, alltså allt finns där. Så att La Cañada is where you're going. Okej, vad var det bästa versus det sämsta i Marbella? Tänker överlag inte något specifikt. Först och främst, vädret kunde absolut ha varit bättre. Tyvärr. Vi fick ganska så mycket regn i början. Det var lite tråkigt, men det var inte så mycket att göra åt saken. Vi kunde jobba istället för så mycket. Tror att det var typ 50% molnigt, 50% soligt. Jag hade förväntat mig lite mer sol, men inte hela världen. Och sen såklart liksom bara så här överlag små saker som man är väldigt väldigt van vid hemma i Sverige, som typ kranvatten. Jag tycker att vattnet i Marbella är usch. Nej men alltså nu kanske jag låter bortskämd. Ja alltså verkligen, men det är som skillnad mot Sveriges kranvatten. Man dricker ju såklart inte kranvattnet där, men jag menar liksom vattnet man dricker ur flaskorna är inte gott. Så direkt när jag kom hem till Sverige så bara uppskattade jag kranvatten så mycket. Det var underbart. Oh, vad mer? Alltså det var inte så mycket som var dåligt med Marbella. Jag kan liksom inte komma på så mycket. Ibland kunde det väl bli lite jobbigt att ha så mycket människor runt sig, absolut. Men oftast var det mest inspirerande, skulle jag säga. Och sen, det bästa i Marbella då, det var att alla peppade varandra. Man hjälpte varandra med jobb, man hjälpte varandra med inspiration. Vädret såklart, att vi åkte allihopa tillsammans i gymmet på morgonen. Ut i gymmet, nej men alltså. Det är övervägande bra saker. 110%. Det finns ingen tvekan om det i alla fall. Sista frågan då. Var det stor skillnad på samhället i Marbella med tanke på corona? Och jag skulle säga att det var inte jättestor skillnad faktiskt. Du måste ha på dig face mask. Och det är, tycker jag, är helt rimligt. Det måste du ha på gator, du måste ha det i butiker. Inte när du äter. Det är väl det enda. Men jag skulle faktiskt inte säga att det var jättestor skillnad annars. Det var inte det. Alltså, det är klart att så här, nattklubb och allt sånt där är stängt. Men det är ingenting som jag normalt sett går på jätteofta. Så för mig så var det ganska så normalt efter att restauranger och sånt öppnade upp igen. Så generellt absolut ingen superstor förändring liksom. Okej hörni, det var allt för dagens video. Hoppas att du fick lite tips som du känner är användbara. Och skriv i kommentarsfältet om du har några andra frågor. Vi ses i nästa video. Glöm inte att likea videon och att prenumerera på min kanal.